Seger mot Finland i Euro Floorball Tour, berätta lite. Nej, men en gedigen insats. Jag tycker vi sliter jävligt hårt för varandra ute och täcker mycket skott. Och ja, grundspelet är sjukt bra, det är det som avgör idag. Vad är skillnaden mot igår när det varit väldigt mycket mål? Ja, nej, det känns som att vi tummade på lite grejer igår, lite grunder och sånt. Men som sagt, vi sätter dem idag och sitter i skotttäck. Jag tror vi har, alltså vi måste minst ha 75% i skotttäck. Så det är det som lägger grunden till vinsten. Och du och Zacke fortsätter leka er väg genom innebandyvärlden? Ja, det vet jag inte. Vi har så sjukt mycket mer att hämta, så jag är inte nöjd än. Härnäst, Schweiz. Vilka tankar har du där? Nej, men samma inställning som vanligt. Vi ska sätta grunderna och göra lite fler mål än dem. Sen nyligen då månaden spelar i SSL. Ja, det är ju kul att få sånt, såklart. Men det är lagets insats och inte min.